plastik. Var det de du menar? Kan det vara de? Nu börjar det fyllas på här i hjärterum. Det är en liten höststart kan man säga, en nystart. Stina Levinsson, ja. Vad innebär detta? Har ni ju designat om hela butiken eller vad har ni gjort? Ja, vi har totalrenoverat den. Mm. Vi har ju blivit årets butik i år. Jätteroligt. Så då har vi byggt ut 70 kvadratmeter. Och sen har vi gjort om helt och hållet. Vi har samarbetat med Mr. Persvall och tagit fram nya tapeter till exempel. Köpt in massa roliga saker. Ja. Ni är ju ett par stycken som åker omkring i hela Sverige och designar kändisar. Ja, vi har blivit lite lokalkändisar men det har spridit sig väldigt mycket. Ja. I och med att vi har jobbat mycket på Formex och gjort montrar. I år gjorde vi 4 stycken. Så det har spridit sig som löpeld. Så nu är det är skobutiker i Stockholm och Uppsala och allt möjligt. Allt detta slit och så nu är med det. Och så blir du utnämnt i årets butik. Hur kändes det då? Jättekul. Ja. Vi hoppades ju på det förra året. Men i år känns det som att vi förtjänar det mer än någonsin. Det var ju kurragömma som blev förra året. Ja. Och så nu är det då hjärterum. Måste man nischa sig på något sätt eller? Det är ju kul att nischa sig. Och folk eftersöker det tror jag mer och mer. Efter starka koncept, tydlighet. Men också att det händer nytt. Inspiration, nyskapande. Och framåttänkande väldigt mycket. Folk är väldigt medvetna idag. Med tanke på internet och sociala medier så man måste hänga med. Och det är därför vi varje år totalrenoverar och gör om butiken helt enkelt. Blir det att folk tänker mer och mer i den här genren här nu? Alltså att IKEA-idén är borta nu eller? Folk kommer nog alltid tycka om IKEA. Tyvärr. Ja. Men just att mixa, matcha, skapa och förändra och förnya kommer nog alltid att finnas med. Förhoppningsvis så... Det vi satsar väldigt mycket på är kvalitet och genuina saker. Och det hoppas vi kunna sälja in mer än det här slit och släng. Utan mer köpa någonting som faktiskt håller länge också. Så du menar att folk har blivit mycket mer medvetna och nyfikna och på lite sådär udda grejer? Och... Ja, men jag tror det. Du har gjort lite bilder som här, lite tavlor och lite tapeter och mycket sånt där. Hur ska det se ut? Jag ser att det ska vara mycket igen fototapeter och sånt. Är det sånt som kommer nu här? Ja, men det är just där illusionen av andra material. Just genuina material är väldigt trendigt. Plåt och betong och sånt där. Svårt att få fram hemma. Därför är ju fototapeter jättetrendigt. Just för att man kan luras väldigt mycket. Så det har vi tagit fram jättemycket. Vad är det för kunder ni har? Nu ser jag lite herrar och sånt här. Är det bara för att det är inläggning? Ja, de är sugna på lite tilltugg och bubbel tror jag. Det är så? Ja, nej. Men vi har blandade kunder. I och med att vi har ett ganska brett koncept numera. Vi har möbler, vi har inredning, vi har kläder. Främst damkläder då. Och accessoarer. Så vi försöker nå ganska brett. Och det märker man framförallt på jul, då är det ju jättemycket julklappar och... Mm. Kan du svara mig på en sak? Ja. Om man nu vill ha ett andra kunder, varför säljer ni inte herrkläder? Men man måste begränsa sig någonstans för att det inte ska bli flummigt. Jag förstår. Ja, så jag tror att det är där. Det är så. Vi säljer herrtofflor på jul. Ni är lite tryggare och handlar också, är det så? Jo, men lite så. Oftast är det damerna som går där så kommer herrarna in med plånboken och betalar. Ah, så är det. Så är det fortfarande. Så är det fortfarande. Du Stina, vad händer nu? Nu är du klar här. Vad ska du göra nu? Det blir mycket projekt, tror jag. Vi håller ju på med webbshop och vi håller på med annonser. Och med våra djur i kostym vill vi ju sprida ännu mer. Vi var med på Formex och ställde ut dem. Så nu har vi 38 återförsäljare i Sverige. Så vi har blivit grossister också till de här tavlorna. Så det växer. Ja, så det ska vi försöka promota ännu mer, tror jag. Och njuta. Stina, lycka till. Tack.
Det var nytt det också. Hittar du någonting? Det går lite halvbra här. Alltså jag ska ha en damm. Näst underst såklart. Men jag hade ju som en stjärna, men han tvättade den så den blev som Det snabba och precis.